Det blev dubbelt stall. Johan Untersteiner här i Stefan Kristensson åkerislopp. Men det var Peter som var först i mål. Grattis. Tackar. Satt bra där i rygg på Johan under vägen. Ja, hon kändes väldigt fin och blev kaxig under vägen. Och var väldigt fin författning för dagen. Det blev ju en enkel seger. Ja, det blev det. Mm. Hon vunnit två lopp här på Jägersro. Ja, ja. Hon kommer hela tiden så det utvecklas fint. Det såg 12-4 så det är bra gjort. Ja, absolut. Grattis, det blev andra segern för stallet ikväll. Ja, våra hästar går bra överlag tycker jag. Och några två år har det varit också. Så det är fin stallform. Treårsdået där som har kvalat in till Bridges Kåsfinalen gick ju jättebra. Ja, Johan var mycket nöjd med henne. Förstår det. Grattis där. Tackar. Fin kväll för stall Johan Untersteiner alltså. Nu var det Peter som var först i mål. All for Love har vunnit Stefan Kristenssons åkerislopp.